4, 3, 2, 1. Game on! Jag är inte säker på att jag når dem, men rakt fram, ovanför stora stenen. Ja. Där, jag chippade ner honom så jag tror att han inte är där längre. Jag tror att de kan vara tillräckligt nedsiktade nu. Absolut. De rör sig upp på kullen! Rakt uppåt, rakt uppåt, rakt uppåt! Vi kommer upp! Upp under kullen! Vi kommer upp! Klockan två! Klockan två! Bra! Jag står med för Träskkullen! Bra! Det är stött! Den flanken behöver understöd. Vi håller Träskkullen så länge. Vi kommer om! Sorry! Det är fel! Åtminstone en uppe på kullen. En nedanför kullen utskjuten. Hey, come on!